Hej och välkomna allihopa. Jag måste nog säga särskilt välkomna till våra alumni, det vill säga de som har disputerat här och för länge sedan och som har varit vänliga nog att komma till de här jubileumsdagarna. Vi ska alltså fira Lunds universitets kognitionsvetenskapliga avdelning som fyller 25 år. Och det är 2,5 dags firande. Idag är det föreläsningar på svenska då vi presenterar vår egen forskning. Imorgon har vi 6 internationella talare av mycket hög kvalitet som kommer att föreläsa på engelska. Och sen på torsdag så disputerar Roger Johansson som vi tar en del av som en del av jubileet. Universitetets rektor Per Eriksson har varit vänlig nog att ställa upp som invigningstalare. Så välkommen Per. Jag ser det verkligen som en förmån att få komma hit och gratulera er till det här 25-årsjubileet. Ni har gjort ett fantastiskt jobb, varit med på en fantastisk resa. Det känns också roligt att ni har riggat upp med så här fint ljud. Och jag kan berätta för er att i min egen vetenskap som handlar mycket om kommunikation och ljud och så, så är det inte alltid man har så välordnat så att det spelas in och att det har en väldigt bra ljudkvalitet. Utan jag var på en sån här konferens i Lyngby i just akustik. Och de kännetecknas ibland, de här internationella konferenserna i akustik, att ingen sköter ljudanläggningen. Det var en rysk, mycket välkänd professor, Kosilnikov. Han förstod inte riktigt det här med micken. Var inte så, så han tog den här micken in till munnen och det skorrade något alldeles förfärligt i ljudanläggningen. Nu var han väldigt berömd i klass med Peter. Så att han fick hålla på rätt länge. Till slutligen någon entreprenöriell person kom fram, ryckte micken ifrån honom och satte den på plats. Då avbröt sig Kosilnikov och sa han, "Thank you, it was too loud even for me." Jag har ni lite grann om min vetenskapliga bakgrund. Jag har varit och lyssnat på ett antal såna här välkomsttal från typ personer som jag. Och jag måste erkänna, jag kommer inte ihåg någonting av vad de har sagt. Mer än det här välkommen. Så att jag brukar ta det som en liten utmaning att försöka säga någonting substantiellt. Och sen hoppas att publiken är betydligt bättre än vad jag har varit på de här konferenserna. Komma ihåg någonting. Och det jag har fäst mig vid, det är egentligen att den verksamhet som ni representerar och det ni har gjort. Och jag har fått förmånen att följa det lite grann och träffa några stycken av era forskare. Att det stämmer väldigt väl överens hur vi har formulerat målet, visionsmålet för Lunds universitet. Där heter det ju att vi ska vara ett universitet i världsklass som förstår, förklarar och förbättrar vår värld och människors villkor. Jag tycker det är väldigt välformulerat. Det är vår vice rektor Sven Strömqvist som varit primus motor kring de här formuleringarna. Om vi börjar med världsklass så tycker jag verkligen det passar in på den verksamhet som ni har här i kognition. Man kan väl också säga att det är världsklass också att bryta ny mark, alltså att införa detta som forskarutbildningsämne och också låta det vara känt över hela världen. Och ni har gjort spännande saker som har förbluffat människor. Små trick som man nästan kan likna vid trolleri. Och ni har upptäckt saker som ni har fått att sprida sig över hela världen. Så jag tycker det är jättespännande. Så definitivt har ni varit med och förklarat, förstått och förklarat. Och även i de tillämpningar, ni jobbar ju med robotar, så har ni också verkat för att det ska vara en bättre värld. Som man kan dra nytta av kunskaperna. Så att även om inte det ska nödvändigtvis vara en drivkraft. För det vi hyllar på Lunds universitet det är att våra forskare ska känna sig helt fria. Att vara drivna av sin nyfikenhet att förstå och förklara. Och sen naturligtvis är vi glada också om det här kan komma till nytta. För som min tidigare kollega på Karolinska Hans Wixell sa att att det är oetiskt att inte försöka nyttiggöra forskning och forskningsresultat. För att det är ju så det kommer ut till en bredare användning. Sen när vi har formulerat oss för hur vi ska uppnå det här med att vara världsklass och förklara, förbättra, förstå och förklara och förbättra vår värld och människors villkor. Så har vi ju listat 4 stycken strategier. Och där tycker också er verksamhet passar in väldigt väl på den. Det första vi brukar nämna det är gränsöverskridande.
Och det har ni verkligen gjort mellan ämnen. Ska man lösa riktiga problem, utmana för framtiden, ja, då behöver man vara gränsöverskridande. Det andra vi lyfter fram, det är internationaliseringen. Och vi märker också i er verksamhet att ni når ut internationellt. Jag gläds också att ni tar en dag på svenska och en dag på engelska. Vi försöker det, jag och min prorektor också, att uppträda så att vi både kommunicerar på svenska och engelska. Och där är ju definitivt en punkt där vi måste förbättra oss. Jämför vi oss med andra universitet i världsklass så har de betydligt fler internationella studenter, betydligt fler i faculty som är internationella forskare. Vi ligger idag på en drygt 10% och jag tycker vi ska sikta mot en 20%, så att ungefär fördubbla det internationella inslaget i vår verksamhet. Sen arbetar ni naturligtvis också med kvalitet. Det är liksom mer en hygienfråga. Sen gäller det att ha bra metodik. Kanske då när vi såg att vi tillsammans med våra Uppsala kollegor är starkt kritiska till den metodik som man nu försöker kvalitetsbedöma den högre utbildningen. Det är ju så att säga ganska hemskt egentligen att vi har en högre utbildning som kvalitetsbedöms utifrån en metodik som är underkänd internationellt. Det är ovärdigt ett system. Och vi markerade av rejält det här. Sen den fjärde saken som vi lyfter fram i våra strategier, det är ledarskap. Och då vill jag vända mig särskilt till dig. Jag tycker du har utövat och utövar ett väldigt fint ledarskap. Och till det hör att man också bryter gränser och får folk med sig och också står upp och kommunicerar. Så att jag är väldigt tacksam för vad ni har gjort och under ditt ledarskap och hoppas att det ska vara kännetecknande. För vi tror att det betyder mycket när man ska utveckla Lunds universitets verksamhet och alla verksamheter för övrigt som har forskning och utveckling, att det är ändå så att ledarskapet spelar en stor roll. Skapar man utrymme för yngre forskare, för förnyelse, så man kan ofta se om man har duktiga ledare genom att man mäter eller följer hur attraktiv är miljön. Det finns ju dock ledare som kan vara väldigt duktiga men som blir som ett träd som skuggar vidare och det växer ingenting. Men det gör det här, det utvecklas och det är så vi ser kvaliteten i ledarskapet. Så att grattis också till dig och till dig personligen som har fått med och bygga upp det här, Peter. Sen lyfter vi fram speciella områden där vi vill satsa pengar och då handlar det om starka forsknings- och innovationsmiljöer och det tycker jag ni kännetecknas av. Vi lyfter fram det här med lärandemiljö, attraktiva, tycker jag ni också har medverkat till. Vi lyfter fram forskningsinfrastruktur, där ni väl också med. Och även om man inte kan jämföra satsningarna här på något vis i världen med Max 4 och ESS och Medicon Village så är ni ändå med i liksom en sorts infrastruktur. Och ni har ju också i våra diskussioner varit tydliga på att ni tycker att det här huset utgör en viss form av infrastruktur. Jag har inte missat det budskapet, kan jag berätta. Sen har vi med också att man ska kommunicera. Alltså det står om tydlighet och synlighet. Och synlighet. Mattias, där är du ju ett unikum på hur du har slagit igenom med dina försök med apor och med kroppar. Så att det var för mig en fascinerande upplevelse att se vilken internationellt genomslag det fick. Och vi mäter ju lite mediebilden. Och idag är den vetenskapliga situationen så att det räcker inte att bara vara duktig forskare, för i alla fall inte för hela gruppen. Man måste också arbeta med att vara synlig, att få genombrott. Och då menar jag inte att varje forskare ska vara bra på allting eller varje grupp, men tillsammans ska det finnas personer som klarar detta. Så att med det så vill jag från universitetets sida säga ett väldigt stort tack och väldigt stort grattis till er för ett fantastiskt genomfört arbete. Och ni lever verkligen efter det här med ett universitet i världsklass som förstår, förklarar och förbättrar vår värld och människors villkor. Och kanske då också några av er som har lyssnat här kommer ihåg några ord av det jag sa. Tack så mycket.